Vi ska alldeles snart välkomna upp Amanda Lundstedt på scenen. Och jag måste säga att jag är väldigt, väldigt avundsjuk på Amanda som gjorde ett sånt klokt val och började spela saxofon. Det önskar jag många gånger att jag också hade gjort. Hon står här redo att gå upp på scenen och bara köra. Så börjar ni känna er redo för att ta fram lite saxofon i publiken också? Ja! Som kommer spela två låtar för oss på sin tenorsaxofon. Välkommen Amanda! Om ni vill veta mer om det
Får ni jättegärna ta en titt på min YouTube-kanal som heter Amanda 2010. Nog om det, min nästa låt heter Don't Stop Me Now av Queen. Så nu kör vi.